Och på begäran så undrades det vad det var för bil vi hade. I år har vi inte en Cadillac, för det hade de inga. Så vi fick ta en sån här istället. Det var vad som erbjöds. Det erbjöds lite annat också, men det var väl det här som såg vettigast ut. Jaha, så här ser det väl ut då när vi är ute och åker. I alla fall när vi är ute och åker på landet. Vi är på väg till... Jag vet inte om det ses. New Orleans. Om 18,5 mil ska vi ta höger någonstans. Vi cruisar i 113 km i timmen, vilket är den maximala hastigheten här. 70 miles i timmen. Eva sitter och spelar på radion. Klockan är 10:11. Det är redan 85 grader ute. Hur mycket nu det är, men det är väl en strax runt 30, va? Ja, sen ser det väl ut så här nu några timmar. Typ, vi skulle komma fram i hotellet i New Orleans runt 2. Och det är väl ungefär 3 timmar. Och jag tänker inte stoppa på vägen. Nej, men det har du väl aldrig gjort heller. Det är en väldigt fin väg vi åker på. Så här fina brukar de inte vara. Nej, det brukar vara betong. Nu är det faktiskt asfalt, så det är lite mjukare gång, så att säga. Ja, vi fortsätter. Och väl framme i New Orleans så har vi en kväll framför oss, men vi har ju ett ganska bra hotell, måste jag säga. Och vi är på taket på detta hotell där de har en liten pool. Lite andra större hus bredvid. Men ganska bra utsikt. Gör någonting. Det som ligger här åt ska då vara French Quarter, vilket inte drabbades så mycket av Katrin och översvämningarna. Och bada. Ja, nu har Eva helt plötsligt för sig att hon ska gå bada. Nu är solen här. Ja, nu kommer den här jäkla solen. Vi diskuterade morgondagens event och vi bestämde oss nog för det ska finnas USA:s bästa World War 2 museum här, vilket vi tänker gå på. Hur känns det? Det är skönt. Det är jätteskönt. Det var inte alls kallt. Nej. Men det är väl en viking. Ja, så har vi happy hour på hotellet som vi brukar ha. Numera. Vi åker ju inte till något ställe utan här på år. Nästan i alla fall då. Men vi kom in för en liten överraskning. En hel buffé uppdukad. Och nu har vi ätit snö helt mätta. Och vi har till och med bar här. Man fick såna här bar... Vad heter det? Biljetter. Drink.
heter? Drinkgrejer. Ja, man får drinka. Man lämnar fram och man drinkar. Så ja, vi ska ju fortsätta här från det här hotellet då till någon jazzklubb, har Eva lovat. Där vi blir inslängda och är tvungna att betala 28 drinkar. Det är jättedyra. Men det ska vi undvika. Vi måste göra något research här, tror jag. Eller så frågar vi någon i receptionen. Ja, Eva, vad tycker du om det här? Nej, det här var väldigt intressant. Maten eller? Ja, det var också intressant. Ja, jag måste säga, jag har gottat mig i varmkorv och såna här macaroni and cheese. Macaroni and cheese, jag ratade bakade potatisen. Jag har käkat chicken och macaroni and cheese också. Ja. Ja, och det var jättegott. Sådär. Det går ingen nöd på oss. Nej, det går ingen nöd på oss. Nu är vi väldigt belåtna. Ja. Och då måste jag snart hämta en drink till. Ja, just det. Hur många har du kvar på din kupong? Ja, jag tror jag ligger före det. Jaha, ja, det får vi skynda oss bara. Vi höll ju på att glömma här alltså. Quiz nummer ett för New Orleans är... Ja, och idag är jag som ska få ställa dagens quiz. Och dagens fråga är, här i New Orleans så finns en av de mest berömda begravningsplatserna i USA. Och jag undrar, vem är det som ligger begravd där? New Orleans, när det börjar bli lite crowded. Faktiskt en tidig kväll. Andra quizen blir då vad hette James Bond-filmen? Det här är ganska enkelt. James Bond-filmen i hörnet här nere i gatan. Där begravningsceremonin gick förbi. Mycket enkelt. Eller vad säger du, Eva? Ja, mycket enkelt. Och mer? Klart slut. Over. Vi kom på att senaste quizen var alldeles för enkel. Givetvis var det... Vilken film då, Eva? Jag hör inte vad du säger. Vilken var filmen? Vilken film? Det är James Bond här borta. Ska jag säga det? Ja, gör det. Live and Let Die. Fantastiskt. Med Roger Moore naturligtvis. Vi byter quizen till vilken gata går vi till på just nu? Det är nästan som... vad heter gatan i Patong? Bangla Road. Bangla Road, fast nästan lite värre. Ja. Sort of, ska man väl säga här. Så quizen är vad heter gatan vi går på? Och när vi ändå håller på lite i det okulta så fick Eva någon slags... ja, tyckte det var ett roligt ställe. Jag vet inte, vi var där inne och diskuterade lite. De hade alltså inte tarotkorten från Live Let Die. Mer att de var specialgjorda. Men ja, det var en jättetrevlig affär.